Dagens volym ska bland annat handla om musikstilen rockabilly. Rockabilly är väl rockens ursprung, får man lov att säga. En musikstil som uppstod i mötet mellan den svarta rhythm and bluesen och countryn, två fattiga kulturer som möttes på 50-talet. Och det finns även band idag som spelar rockabilly. Jag har med mig Göteborgsbandet Buckshots. Ni består av era namn tar borta. Jörgen Westman, Peter Brylde och Gustav, vill du heta? Yep. Mikael Gustav, som vet jag att heter egentligen. Men Gustav, vi nöjer oss med det. Buckshots alltså, ni spelar rockabilly-musik. Jajamän. Beskriv er musik. Beskriv, det är väl rockabilly i grund, gammal rockabilly, fast med modernare sound. Mm. Ja, nu är väldigt lite blandning mellan alltså, swing och ja, lite swing och man stoppar in lite 40-talstakter, men det smälter ihop swing och rockabilly och rock'n'roll. Mm. Det är att det är en väldigt enkel musik, och det svåraste som finns är ju egentligen att göra sån enkel musik utan pålägg med synthesizers och olika saker. Så det är liksom verkligen basic. Det tycker jag är viktigt. Man ska lika gärna kunna spela det med förstärkare som utan förstärkare, helt akustiskt på gatan liksom. Det är ingen skillnad. Mm. Så det är svänget är viktigast. Ja. Svänget är viktigast. Vilka är ni då? Va? Vilka är ni? Buckshots. Vilka är ni som spelar Buckshots? Ja, vi är gamla musiker. Vi har på alla möjliga konstellationer förut. Jörgen spelat med Sakoti, för jag spelar med Partsans. Och vi har spelat tillsammans med Jolly Ampers. Och, allt möjligt sådär. Mm. Så man kommer tillbaka till den här musiken hela tiden. Men det är något man saknar, så man måste hålla på med. Mm. Vad är det som är så roligt med det då? Det är så jävla kul. Det svänger, det är live liksom. Det händer någonting. Mm. Det känns i hela kroppen. Ja, precis. Liksom man ser på folk också, publiken, de stirrar ju inte, håller på så här. De dansar ju och tjoar och så liksom. Så det sen spelar ingen roll om man spelar för en 10-åring eller en 80-åring. Alla bara älskar det. Diggar det liksom. Och det är liksom, får den responsen, det är hur mycket som helst. Ja. Det är väldigt liksom viktigt. En stor ståbas är inte så vanligt att banka på liksom heller. Nej, just det, ståbasen är ganska viktig. Är det någon av er som spelar ståbas? Ja, det är jag. Är du? Peter gör det, ja. Peter gör det. Så ni kan se mig. Nej, Peter. Det är det som är rockabilly, man måste ha ståbas. Men man måste inte, men man måste inte. Det finns en massa sådana här teddyboy som låter rockabilly, fast det blir ett annat, det blir dansband på lite speed liksom. Dansband på speed. Men ståbas, hur kom du på att du skulle börja spela det? Ja, jag träffade Gustav för 15 år sedan. Mer. Och det var ingen idé att lära sig att spela gitarr, så det var ju bara att köpa en kontrabas. Det var två strängar för mycket. Då visste jag inte ens vad strängarna hette när jag började, men det kan väl nu. Mm. Hur känns det att stå på scenen? Är det blyga personer som spelar ståbas? Man har ju mycket att gömma sig bakom. Ja, precis. Nej, speciellt blyga jag inte, men det är något tryggt att hålla i. Mm. Absolut. Mm. Det är det. Så det är ju visuellt rätt kul. Man ser att publiken tycker det är kul. Och du är visuellt trygg. Ja, egentligen vill jag vara i centrum hela tiden. Ja. Jag tänkte att vi ska lyssna lite på en låt som ni har spelat in. The Buckshots förresten, vad betyder det? Grovhagel. Grovhagel. Yeah. Varför har ni valt detta namn? Vi är grova. Nej, det finns ett namn liksom, det är liksom egentligen oväsentligt. Man måste bara kalla sig någonting. Tycker jag allvar liksom, och detta var svårast att säga, så det var bra. Från början finns det ju en liten slangbetydelse av det ordet, och det är att man är lite pocker. Lite byfåne. Det behöver man inte säga. Och det tyckte väl att vi var lite hillbillies. Ja, hillbillies. Men vi ska köra en låt. Det är en cover, Shame Shame Shame, fast här är rockabilly tappning. Mm. Shame on you.
Shame, shame, shame i rockabilly-tappning med Göteborgsgruppen Buckshot som är också med mig i studion. Det är Jörgen Westman, Peter Brylde och så Gustav. Yes. Som man vill bli kallad för. Mikael Gustafsson. Det här var Shame, shame, shame. Varför har ni valt den? För er som inte kände igen den kanske ska säga att det var Isabella Skorupko hade en hit med den för några år sedan. Även inte hennes låt från början. Ni är äldre än så. Ja, jag hittade en cover på covern som jag tyckte lät så jäkla bra. Så. Ja. Det är som man letar gamla låtar och folk är covers på gamla rockabilly låtar och oftast är covern bättre än originalen. Mm. Tycker jag det, inte alla kanske. Men... Skriver ni något själva? Jajamän. Ja, det gör vi. Vi skriver för fullt. Ja, vi håller på här nu med eget material så det ska komma en liten platta här snart. Ja, för det här var inspelningsförhållandena var lite speciella på denna. Ja, vi har spelat in på 4 kanaler, replokalen. Så det live rätt av. Så det är därav soundet då. Men det är lite utav det soundet man vill ha också. Att det ska vara för digitalt. Mm. Hur ser det ut när ni vill ha spelningar och så? Finns det något intresse för rockabillyn? Jajamän, www.buckshots.net. Kan du boka oss när du vill. Ja. Nej, men det finns ju restaurangerna eller och raggarklubbarna och MC-klubbar. Och det går hem praktiskt överallt. Ja, det är bröllop och det är allt möjligt. Mm. Har ni att göra? Ja, faktiskt. Det är väldigt mycket spelningar nu, så det är kul. Vi har knappt funnits ett år, men det har redan börjat rulla på ganska bra. Mm. Vi behöver inte jobba för mycket. Vi ska spela på Jord på onsdag. Kan ni komma och titta, alla kära lyssnare? Hur är det med själva imagen med inom rockabilly klädsel till exempel? Är det viktigt? Hur man ser ut? Ja, jag tycker jag med. Hur ska man se ut då? Schysst. Som oss. Mycket pomada. Mycket pomada? Ja. Nej, men det jag vet inte. Det hör ju till liksom. Det kommer automatiskt på något sätt. Det är ju som alla musikstilar, punk och reggae och vad det nu är. Country, man får nog mer känsla för det man gör om man kan identifiera sig själv kanske. Mm. Det är lite kul också när man står på scenen att man inte ser ut som en i publiken. Mm. Den är rätt bred, den klädstilen också. Man säger. Det kan vara allt ifrån trasiga jeans och ett linne och ända till kostymen, snygga hawaiiskjortan. Liksom. Så det går ju att ha det på jobbet eller fritiden eller när som helst. Det är brett. Trasiga jeans. Ja, till exempel. Då får man jobba med. Ja. Hur är det med bilar då? Ska det vara såna amerikanska? Ja, det är aldrig fel med en hot rod liksom, eller en skön glidarbil. Det är aldrig fel. Men vi har ju mest kört motorcykel då, Peter, så det är ju också lite gammalt stuk. Så det. Men vi får se här. Det ska ju vara tid för att skruva. Mm. Många skruvar ju i garaget och vi repar liksom, så det blir... Men då ska du helst inte vara såna här stora, vräkiga raggaråk, utan det ska vara tidigare modeller från 40, tidigt 50-tal. Mm. Lite mer bulliga. Riktiga gamla veteranbilar. Ja, precis, det ska det vara. Mm. Mm. Okej, jag tänkte vi skulle höra en låt till med Göteborgsbandet Buckshots. Well, I don't even need the light. Some would say, but I'm not trying to tell them just to dance. Move my troubles down the line.
Race with the Devil med The Buckshots var det. Jag har med mig The Buckshots här i studion. Jag tänkte en sista fråga. Ni sa förut att rockabilly är en musikstil på återtåg, kan man säga. Ja, det är det. Varför tror ni att det är så? Det är nog utarmningen av allt annat. Det behövs nog genuint. Allt annat blir ren kommers. Ja, precis. Det är nog ett svar på frågan, men jag tror att det är lite så. Ni skulle vara, det skulle vara mer äkta alltså, rockabilly? Ja, folk går bakåt för att hitta rötterna, så att säga. Mm. Och det är så utslätat allt som finns idag, så man söker sig tillbaka, som du säger. Ja, det är så mycket Fame Factory och allt sånt där. Liksom folk det är lite som med all sorts musik. Det kommer och går tillbaka. Det går ju som ett hjul hela tiden. För det är ju så svårt att göra en ny sorts musik nu. Liksom. Det går ju knappt. Liksom. Allt är gjort. Mm. Så nu får man försöka... göra det gamla bättre. Man får uppfinna hjulet en gång till. Ja, man får jobba på sound och sådär istället. Okej, tack så mycket. Det är Göteborgsbandet The Buckshots som består av Jörgen Westman, Peter Brylde och Gustav.